Ja, då har vi alltså en fråga här om man ska ta av sig glasögon även innan. Innan man älskar, ja precis. Ja, det, jag säger nej, nej på den frågan. För att jag... Ja, jag har ju mina dubbelbriller här va. Och de är specialgjorda just för att älska faktiskt. Ja, om man tittar ja, där nere så ser man liksom närmre, så man har lättare att hitta de erogena zonerna. Du vet, alltså vissa killar som inte har glasögon, de går ju direkt på, och det gör inte jag, för att jag hittar dem. Ja. Alltså vänta nu. Alltså jag hittar ju både ettan och tvåan och trean och fyran och alla de erogena zonerna på kvinnan då. Så tar jag av mig dem, då är jag helt värdelös faktiskt i sängen. Jag kommer inte ens till överhuvudtaget. Jag kan inte ens pussas. En gång tog jag av mig dem och då pussade min fru rakt i örat. Och det gillade hon i och för sig, men det var ju ren tur bara att jag...